Varför då? Vi ska bara fråga lite frågor. Ja, men vi kan inte komma så här bara. Du får ju kontakt med honom. Ja, men vi får ju kontakt med honom. Ja, men det kanske finns en orsak till det. Vad vill man? Vi vill bara fråga lite frågor. Men vad vill ni? Att vi är med i en organisation som vi pratar med. Ta ner kameran. Du vet att vi filmar dig. Spelar det ingen roll? Vad är det för en gör organisation? Vi har lite upp som medborgarjournalist. Annars tycker jag på polislarmen nu. Och vi gör inget olagligt. Nej, men det känns jätteobagligt för oss. Han kom ju till vår kompisars jobb. Så vi tänkte bara samma sak. Vilken är den organisation ni representerar? Ja, det kan vi säga till honom. Nej, det kan ni säga till mig. Men vad är han där inne då? Jag har inte det att göra. Men ta ut han hit då. Va? Vi ska bara prata med honom. Det här kommer vi få oss på för. Han vill inte komma ut som vanligt. Hon tyckte det var obehagligt. Då kan man ju föreställa sig vad alla folk som han besöker och självmant tycker. Megafonerna har precis varit i Stockholm. Vi fick till oss att Robert Aschberg och hans kamerateam hade gått in på Åsas frisörsalong mitt på ljusa dagen framför kunder för att ställa henne mot väggen för något hon hade sagt på nätet. Ja, det är en klassiker som Aschberg och med många fler som tror att de kan skrämma folket i tystnad genom att agera någon sorts åsiktspolis. Det är lättare än någonsin att starta politiska drev via sociala medier, forum och bloggar. Vi sökte upp henne för att fråga. Ja, men du har ju skrivit att du vet att hon inte är det och det har spritts. Det är ganska så tydligt vad Aschbergs syfte var med det besöket. Det var inte för att prata, utan då kunde han ju lika gärna ringt henne. Utan dels är det för att han vill sabotera hennes verksamhet och dels är det för att han vill låta andra se vad hon jobbar så att de kan komma dit och ställa till det för henne. Det är så Expo Aschberg jobbar. Hade de nu stått för rättvisa och det de påstår så hade de ju varnat om alla. Eller Aschberg hade ju gått hem till vänstern. Jag menar deras lista är ju betydligt längre än vad högern är när det kommer till att sprida skit och hat på nätet. De får till och med betalt för det och de gör det helt öppet. Där knackar Aschberg aldrig dör, så det, oavsett om han säger att han inte är kommunist längre, men det är bara att titta på hur han jobbar och var han står och på hans släktband så ser man ganska tydligt att han är lika röd som Stalins kalsonger. Det är inga tvivel alls att han kämpar för ett kommunistiskt samhälle. Vad hade Åsa gjort sig skyldig till enligt Aschberg? Jo, Åsa hade sagt att en afghansk kvinna, att hon trodde det var en man, det är den här afghankvinnan som media har blåst upp till någon jag vet inte vad, någon låtsashjälte, någon falsk hjälte. Det var nog fler som trodde att hon var en man och det är inte olagligt att tycka att någon liknar en man. Det är nog många som tycker att Aschberg liknar någonting. Jag menar, det är helt okej, det är inte olagligt. Och har man problem med Åsa eller med någon annan så har vi ett rättssystem och vi har en polismyndighet. Vi behöver inte Expo eller någon jävla eller Aschberg eller någon överklass elit som ska springa under och säga till oss vad vi får säga, vad vi får göra. Det behövs inte. Det är helt. Jag får inte in hur det ens är möjligt att de finns och att svenskarna har tillåtit dem att springa runt där och diktera vad man får säga och inte säga. Megafonerna kan givetvis inte gå med på detta som Aschberg gjorde. Så jag tog min kamera och åkte upp för att leta rätt på Aschberg. Jag besökte alla hans adresser som vi fick tag på. Jag var även ute vid hans lantställe och kolla. Men han var svår att få tag i. Jag vet inte var han höll hus. Men till sist fick jag napp på Skeppsudden. Då kom hans fru ut. Jag vet inte om Aschberg var där inne. Det ville inte hon tala om. Men det blev ett intressant samtal och hon tyckte det var obehagligt. Hon har inget emot att andra känner det här obehaget. Men själv blev hon väldigt arg på mig. Ni ska få se klippet lite längre fram. Först tänkte jag presentera
Akbar lite på en annan sida av Akbar som jag tror få känner till. Eftersom media blåser upp de här personerna att det blir folkkära, nästan gudar. Så att det blir nästan omöjligt att tro att de kan göra fel. Det är därför alla var helt paffa till exempel med MeToo-kampanjerna. Folkkära skådisar eller artister eller så här, som Martin Timell. Åkte på det, då fick alla en chock. Jag tror det bara funkar så i den världen. Jag tror att de är så höjda till himlen att ingen kan tro att de kan göra fel och folk har svårt att ta in det. Det är därför många av de värsta människorna gömmer sig där bland det som man kallar för goda och de här som alltid ler framför kameran. Men jag vill ändå visa en helt annan sida av Akbar som kanske förklarar en hel del till varför han är som han är och varför han gör som han gör. Så, here we go. Robert Akbar driver två företag på Vänstgärnegatan i Stockholm. Skeppsudden som en enskild firma och är registrerad 1995. Och Skeppsudden AB som ett privat aktiebolag, registrerat 1998. Vilket han driver med sin fru Charlotte. Hon är suppliant och han är ordinarie ledamot. Styrelsen tecknar firman. Bolaget går bra och en anställd, troligtvis Robert. Kassalikviditeten är över 1000%, soliditet 89% och vinstmarginal 74%. Skeppsudden AB ska bedriva verksamhet inom områdena media samt marinteknik och därmed förenlig verksamhet. Robert Akbar driver också Acta Publica AB som ligger på andra sidan kvarteret på Östgötagatan. Det är ett nystartat bolag och kom igång 5/2/2016 och haft en enda kund, Södertälje kommun. Det bolaget ska bedriva journalistik och research. I styrelsen sitter två stycken med skyddade personuppgifter. VD:n är en av dem. Robert är ordinarie ledamot i Acta Publica AB. Styrelsen består av andra stenrika Södermalmsinvånare som i sin tur sitter i andra styrelser där dessa två med skyddad ID dyker upp ideligen. Det finns även två andra bolag han har engagemang i. Propellertrim AB på Mälarvarvsbacken och Piscatus AB. Piscatus ska bedriva journalistik och därmed förenlig verksamhet. Och deras största och enda kunder är Riksdagsförvaltningen, Försäkringskassan och Polismyndigheten. Företaget är skrivet på en fastighet i Norrtälje som heter Åsby 1, på vilken en Bitte Samuelsson är skriven. Bitte har ett aktiebolag inom häst och lantbruk som Roberts fru är styrelsesuppliant i. Även i Piscatus AB dyker personen med skyddade identitetsuppgifterna upp. I Propellertrim AB är Robert Akbar ordinarie ledamot i styrelsen. Piscatus är ett av Roberts främsta verktyg för att likt kommunismen åsiktsregistrera och åsiktsförtrycka svenska medborgare som inte tänker rött. Piscatus har lyckats samla på sig över 1 miljon dokument och handlingar från diverse domstolar och myndigheter. Företaget har en betydande roll i att tillsammans med media styra opinionen i Sverige. Robert Akbar sitter också i styrelsen för Expo. En vänsterextrem organisation som får statlig finansiering och som livnar sig på att sprida hat och lögner och rykten om personer som hotar det systemet som råder idag. De jobbar såklart efter en kommunistisk agenda eftersom många av dem som jobbar där, eller jag skulle nästan vilja chansa på att alla som jobbar där har mer eller mindre anknytning till någon röd ideologi. Det komiska här är ju att Akbar ena dagen låtsas motbekämpa näthat och rykten och onda personer. Och sen andra dagen så går han till sitt jobb på Expo där han jobbar precis med det som han låtsas motarbeta dagen innan. Men och där har han till och med personal som jobbar heltid med att hålla på och åsiktsregistrera och svartmåla personer som de ser som ett hot. Jag vet inte, jag tycker det är rätt så komiskt om vi kollar på de här personerna som jobbar på Expo. Så jag menar, de är vita än vanilj allihopa. Kommer från fina områden, fina familjer. Du vet, silversked i röven. Uppfostran och de här ska liksom sitta och tala om för oss invandrare bland annat vad rasism är för någonting. Hur det är att ha ett konstigt namn, hur det är att kämpa för något och växa upp med orättvisor. Jag tycker bara det är ett jävla skämt att de här personerna representerar
antirasism, för att de vet ingenting om det. Det enda de njuter av egentligen, det är att kunna använda oss invandrare som en språngbräda för att låtsas göra någon nytta ut i samhället. Så länge vi är deras husdjur och faller in i den här offerkoftarrollen så att de kan skriva fina artiklar och göra program och vinna på det, då älskar de oss. Men så fort man av oss bryter sig fri och börjar ifrågasätta dem, då är vi husblatta och högerextrema och judehatare. De vill inte ha med oss att göra alls. Så att sådana som mig hotar deras agenda. Det hotar det de håller på med, eftersom att så länge som de låtsas jaga rasism så behöver de aldrig konfrontera till exempel radikal islam eller invandrares kulturer eller invandrare som beter sig illa. Då slipper de ta itu med de verkliga problemen. Så att de måste hålla nazismen vid liv, annars måste de ta itu med de verkliga problemen. Ni kan ju fråga er själva, har samhället blivit bättre? Har rasismen blivit mindre sen Expo grundades och satte i högsta växlarna? Nej, det har den inte. Den har tvärtom, det har blivit 10 gånger värre, 1000 gånger värre. Och det är precis det de vill. De gillar att hålla den här, de måste ha rasismen igång för att hela tiden jaga det här spöket. Och samtidigt så gör de karriär på det och de kan leva gott på det. Så att hela deras identitet sammanfattas av att rasism och nazism hålls vid liv. De är inte för ett öppet samhälle där alla kan prata med alla, för där har de ingenting att vinna. Dessa människor, det är inga hårt arbetande män, alltså det, eller kvinnor. Det är personer som har ärvt mycket och känt rätt folk i branschen för att kunna få de jobben de har. Så i ett öppet samhälle betyder det att de måste de kämpa lika mycket som alla andra. Och där kommer de bara hamna i skuggan. Sen har Expo inga problem, eller Achba inga problem att ta emot bidrag av finansmän lik George Soros. Då gäller det inte att vara kommunist längre. Då är det helt okej att samarbeta med globalister när det handlar om pengar och politisk agenda. Det är mycket likheter mellan Robert Achberg och hans farfar Olof Achberg. Det kommer ni se längre fram i programmet. Det kommer ni se hur väldigt lika de två är i hur de beter sig och hur de agerar. Soros är också ett av namnen som dyker upp i många sammanhang, även bland krigen i Mellanöstern. Så där han har gjort fina vinster där och investerat i det. Han ser bara affärsmöjligheter. Och det gör Robert Aschberg med när det kommer till krita. Så att det är klart de kommer samarbeta. Så att det har aldrig handlat om att bekämpa kapitalism och bekämpa, jag vet inte vad de snackar om, utan det är globalism och kommunism. Det är två sidor på samma mynt. Kommunism används som ett verktyg för att förtrycka folket, medan globalism används som ett verktyg för att plundra folket. Och båda gynnar dem med insatserna. Så det betyder att det gynnar Achberg, det gynnar Soros, det gynnar många fler. Det här är också en mycket rolig sak, tycker jag, eller som visar lite hur Achberg återigen hycklar. Han vill så gärna jaga hatare och hemska personer på nätet och med sitt kamerateam. Samtidigt har han inga problem att ha vänner eller jobba i närheten av personer som Tobias Hübinette, en vilsen asiat som helt besatt av att döda den vita rasen och vill att den ska gå under. Han har sagt flera Jan Döda citat om just detta. Men sådana har Achberg inga problem med. Det tycker han är bra. Han tvärtom, han uppmuntrar sådana här personer. Vilket också leder oss till nästa person. Det var en kille som hette, se om jag kan uttala det rätt, Jackie Swalner. Mördade en svensk man och fick fängelse för det. Men detta sket Achberg, eftersom den här killen tillhör kommunistteamet. Vilket också betyder att Achberg drar honom till sig. Och den här kommunistmördaren
Fick också senare ett toppjobb inom Dagens Nyheter. Så funkar det. Så funkar det här trolljägarna. Detta hyckleriet är helt sanslöst. Alltså. Vad tyckte ni än så länge? Visst verkar han vara en bra representant för arbetarklassen. Jag kan lova att den mannen har inte arbetat någonting i hela sitt liv. Han ärvde sin förmögenhet, han ärvde sin karriär. Och tillsammans med andra liknande män och kvinnor så håller de varandra om ryggen. Och bara hova in miljoner efter miljoner samtidigt som samhället sjunker. De gör sig feta på att hålla samhället i det tillståndet som det är. Det sammanfattar hela deras påhittade identitet. Vi fortsätter. Det kommer lite mer intressanta saker. Jag vet att många av er gillar Robert Aschberg. Ni har själv tyckt om honom väldigt mycket när jag var yngre. Jag såg upp till honom. Tyckte han var en modig och bra journalist tills jag lämnade vänsterrörelsen. Då började jag gå upp för mig lite vem han egentligen är. Precis som alla andra man rörde sig med i vänster. Ett ansikte utåt, ett ansikte inåt. Vi är vana att se honom som den här media. Jag har ju hypat upp honom till den här kramgåa gubben som slåss för rättvisa och som jagar troll och hat på nätet. Men han gör det enbart så länge det gynnar hans egen agenda eller den politiken som han står för. Som jag sa innan så kan man enkelt se var han står. Det är bara att titta på hur han rör sig. Han gör aldrig reportage som skulle belysa de verkliga problemen i samhällen. Alla gruppvåldtäkter som är relaterade till mångkultur, den havererade mångkulturen. All kriminalitet, allt våld mot barn och mot djur och mot kvinnor som är kopplad till den destruktiva mångkulturen. Alltså det, sånt lägger han ingen tid på. För att han vågar inte peta på minoriteter. Så istället försöker han jaga vita män som hatar på nätet och alltid står upp för invandrare även om de gör fel. Ta till exempel hon afghanen som gick in på Åsas salong med Aschberg. Aftonbladet hade ju klippt sönder den filmen egentligen. Hon afghanen, hennes vänner, hennes manliga vänner vid ett annat tillfälle hade hotat och gruppvåldta Åsa, och då sa hon det framför Robert, då säger Åsa till hon andra, dina vänner skulle ju gruppvåldta mig. Och då svarar hon afghanen med ett hånfint leende, det har de inte gjort än, vilket också klipptes bort såklart. Sånt är inte Aschberg intresserad av. Han är istället intresserad av nonsens saker. Ursäkter för att kunna släcka ner röster som är kritiska till systemet. Det är samma system som han gör sig fet på. Därför går han runt och förklädd i arbetarklasskämpe. Men han är inte i närheten av arbetarklass. Han tillhör en härskarklass. Ta bara den här bilden som ett exempel. Han dyker ofta upp på tv där han låtsas bry sig om flyktingar och hjälpa flyktingar. Och på så här klassisk godhetsknarkavis. Där kamerorna är så finns hjälpen. Men koll, när vi gjorde researchen på honom, vi hittade inte ett enda tecken där han har lagt en del av sin förmögenhet som hade kunnat göra livet jävligt bra för många, många, många människor. Inte ett öre, om man räknar till förmögenheten han har han lagt på att hjälpa utsatta människor. Inte ett piss. Han bara hamstrar. Och samtidigt försöker han förtrycka alla andra, alla arbetare främst. För att de vägrar använda eller lägga sina resurser på att hjälpa människor. Kanske inte har tillräckligt med resurser för att kunna hjälpa hela världen. Men Aschberg bakom kameran skiter han i vilket. Där fanns inga tecken på att han har engagerat sig i något större. Alltså med den förmögenheten han har, tror mig, alltså han hade kunnat göra livet jävligt bra alltså för många. Men klassisk vänster, framför kamerorna är de jätteunderbara och allt möjligt. Det är bara för att det formar den här falska identiteten han har. Att vi ska tro att han är den här snälla farbron som vill hjälpa allt och alla. Men det är bara sett i handling. Bakom kameran händer ingenting. Han bor inte ens i närheten, inte ens grannen med någon mångkultur. Precis som alla andra han umgås med. Och det är verkligheten. Det är bra till att smälta det. För det är så de funkar. De skiter i vilket. På tal om flyktingar.
Det är så enkelt att genomskåda det här hyckleriet. Vi kan ta Achbais låtsaskamp för att hjälpa flyktingar. Samtidigt sitter han på Aftonbladet. Just nu har han faktiskt ett jobb där på programmet 200 sekunder. Han jobbar för Aftonbladet. Aftonbladet i sin tur ägs av Schibsted Media Group. Vi kan ta en titt på vem som är delägare i Schibsted, som i sin tur äger Aftonbladet. Blommeholm Industries, Folktryggfondet, State Street Bank and Trust, NWT Media AS, The Northern Trust Company, The Bank of New York, JP Morgan Clearing Corp, Clearstream Banking, Morgan Stanley & Company, JP Morgan Chase Bank, UBS AG London Branch, Goldman Sachs och Company Equity, JP Morgan Chase Bank, The Northern Trust Company, State Street Bank and Trust, Credit Suisse Securities, Skandinaviska Enskilda Banken, JP Morgan Chase Bank, JP Morgan Chase Bank, Svenska Handelsbanken. Till er som är pålästa vet mycket väl att dessa banker som utmärker sig här, eller de flesta bankerna i den här listan, går att återfinna i krigsindustrin. Det är banker som lånar ut pengar till länder som behöver kriga mot varandra, länder som behöver byggas upp. Många av de här namnen dyker upp ofta inom krigsindustrin. Vilket också förklarar varför mycket ofta, eller nästan alltid, så är svensk media som har de här typen av ägarna ofta hakar på USAs krig eller krig som gynnar de här bankerna. Så de använder egentligen första sidorna som en fälla för att forma opinionen till att bomba valfritt land så att man kan låna ut pengar till det landet. Det är ingen konspiration. Alltså den som vill ta reda på det, det är bara att sätta sig ner och plugga. Vi som kommer från de här länderna är fullt medvetna om de här bankerna och vad de håller på med där borta. Och det sinnessjuka här är att dessa banker tillsammans äger en större andel av aktierna än den största ägaren gör. Bankerna tillsammans äger 29,8% av Schibsted Media Group. Så de har en hel del och säga till om, vilket också bevisar hur första sidorna eller tidningarna har sett ut när det väl är krig, hur de hetsar fram ren propaganda för att hetsa fram krigen. Och på Aftonbladet sitter Achbar som i ett annat ögonblick låtsas bry sig om flyktingar. Men samtidigt har inga problem att sitta på krigshetsande media. För att där får han sin bekräftelse. Helt plötsligt gäller inte godhetsknarkandet längre. Och det är det jag menar. Detta är bara en av tusen saker som går att hitta på folk som honom. Men det är viktigt att ha i åtanke alltså, när man ser de här krokodiltårarna på tv. Jag hoppas inte ni är trötta nu för att det kommer mycket mer intressant. Saker. Jag tänkte nu ta en titt på Achbars samröre med kriminella och i den undre världen. Han gjorde en ganska stor tabbe för många år sedan som jag tror många har glömt eller som de inte känner till. Så vi tar en titt på det och sen studsar vi vidare till Achbars släktband. Hans farfar Olof Achbar. Det blir mycket intressant. Det här känner nog inte så många till. Jag vet att det var ett stort när det hände. I och med att hans Solvallakungen dog senare. Men Achbar lånade ut 19 miljoner. Detta är den officiella storyn. Jag tror inte på den. Men Achbar lånade ut 19 miljoner kronor till den här bedragaren då. Solvallakungen. Och i utbyte skulle Achbar få någon sorts scoop. För typ förmodligen att tjäna ännu mer pengar. Men Achbar senare försökte få avdrag på pengarna som han förlorade. Alltså han försökte få skattebetalarna att
betala av pengarna han blir blåst på. Jag vet inte, säg mig. Jag är en godhjärtad man så. En man med god karaktär och moral i kroppen. Skulle han få för sig göra en sån här sak? Återigen, där har vi det. Han dog ju senare och det finns ju många som spekulerar om Akbay själv var inblandad i, hade ett finger med i spelet eftersom han brydde sig inte för 5 år om de 19 miljonerna, så han bara viftade av det som ingenting. Men det är bara spekulation och det får man lov att spekulera om man vill. Det är rätt kul, alltså. Det är rätt kul att se att en man med så mycket, med sån förmögenhet, han har redan världens förmögenhet. Och ändå försöker han investera 19 miljoner till att tjäna ännu mer. Varför lägger han inte de 19 miljonerna på flyktingarna? Eller 19 miljoner på pensionärer? Eller på kvinnojour? Eller vad fan som helst. Varför investerar han inte dem i samhället? Den gode kommunisten som han är. Nej, istället så involverar han sig i skumma affärer och försöker fördubblade, tripplade till och ännu mer, få ut ännu mer pengar som man kan göra sig med. Så det är rätt fascinerande hur de kan hålla masken. Jag tänkte ta Robert Akbays farfar Olof Akbay, berätta lite om honom och hans roll inom kommunismen. Men så kom jag faktiskt på en annan grej där Akbay var involverad, den ung kille tog livet av sig. Och jag tycker ändå att för att hedra den killen så tycker jag att vi ska upplysa om det. Så här kommer det. Jag vet inte om ni kommer ihåg det här programmet. Jag vet att jag följde det. Det heter Svensk Mafia och handlar om olika kriminella. Allt som hade med kriminalitet att göra. Så var det ett avsnitt. Jag kommer ihåg att titta på det. Det var en kille som hette Victor. Då, han satt i en lägenhet med sina polar och dinga sig lite, du vet, lite så här som unga killar brukar göra när de är lite vilsna och typ skröt om hur kriminella de var och sånt. Och Akbay njöt ju såklart, för det, han visste väl om att det här, att det där reportaget kommer och gynna hans karriär. Så att han filmade killen, man fattade ju att Akbay och Akbays team var ju egentligen mellan raderna, gjorde de bara narr av killen genom att sätta dem, ställa dumma frågor och filma dem med helt dumma, genom mer idiotiska grejer. Och den här killen tog livet av sig sen eftersom Akbay och hans team pixlade inte hans ansikte och de hängde ut honom och han fick såklart skit för det. Även pappan och familjen till den här pojken vädjade till Akbay att inte hänga ut honom. Och Akbay kände till att han hade diagnoser. Men det skedde Akbay fullständigt, utan han hängde ut honom och det slutade med att killen tog sitt liv. Då har vi det igen. Den här moraliska, kramgåa, goda kommunisten som media har blåst upp. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag fattar inte hur han bara glidit in under radarn. Utan att någon inte pekar på de här grejerna, rätt grova grejer han har gjort. Alltså. Och något säger mig att det har lite med hans släktband och hans namn och hans förmögenhet att göra. Alltså han kom undan. Men det är just därför vi ska sätta stopp män som honom. Och det kan vi enbart göra genom att ställa oss i vägen för dem. De tror ju att de är Gud. Det tror de. Men när det går så här långt att en oskyldig människa som inte hade gjort Akbay någonting, tog livet av sig. Då kan man ju bara känna så här, ja. Vad fan, vad är syftet liksom? Okej, vi börjar närma oss lite nu. Tänkte kolla lite på Akbays släktband. Väldigt intressant. Jag kan också förklara en hel del. Väldigt mycket likheter mellan honom och hans farfar. Som man säger i Sverige, tror jag, äpplet faller inte så långt från trädet. Definitivt inte Akbay-trädet. Vi tar en titt. Det är ganska intressant vad de har i sitt bagage, den släkten. Efter att Lenin och bolsjevikerna tog makten i forna Sovjet så var de i behov av att förbättra ekonomin eftersom Sovjet hade väldigt dålig ekonomi.
Så det de gjorde då var att plundra alla kyrkor på juveler och värdefulla saker då som fanns där. Eftersom kommunism hatar kristendomen, de avskyr kyrkan. Så passade de på att stjäla det som fanns. Och i den här stormen så passade även Robert Aschbergs farfar Olof Aschberg passade på att delta i detta då. Han köpte till sig cirka 500 ton stulet guld som han smugglade till Sverige, smälte ner i Sverige och stämplade med svenska stämplar då för att ingen skulle fatta. Och detta guldet sålde han sen till runt om i Europa och i Amerika. Och de pengarna han fick där, de gav han till Lenin som kunde driva fram då kommunism ännu hårdare. Och som kunde köpa in vapen och utrustning och bygga tortyrrum där de kunde slakta civila som inte höll med kommunism. Så här säger bland annat Martin Krag, som en ekonomidoktor och forskare. Han säger att Aschberg deltog senare i försäljningen av tsarryska juveler på europeiska auktionshus. Hans egen samling av ryska ikoner hörde till en av världens mest exklusiva. En del av ikonerna säkerligen kom från några av de tusentals kyrkor som kommunisterna plundrat. Han säger även, citat, en av de största organiserade stölderna i modern historia, slutsätt. I boken Lenin och den nordiska arbetsrörelsen står det följande om Olof Aschberg. Citat. Det svenska exemplet är bankier Olof Aschberg, som några år tidigare startade AB Nya Bank tillsammans med ledande socialdemokrater. Denna bank som sökte anknytning till socialdemokratin och fackföreningsrörelsen hade haft rätt mycket affärer på Ryssland. Han reste över redan den 10 november 1917, tre dagar efter revolutionen, för att företräda bankens intresse hos den nya regeringen. Under den nya ekonomiska politiken sökte och fick Aschberg koncession på privat bankverksamhet i Sovjet. Ryska Handelsbanken startade med ett kapital på 5 miljoner dollar. Kontor i hörnet av två förnäma affärsgator och 700 anställda. I boken History's Greatest Heist så står det följande om Olof Aschberg. Without Aschberg's assistance in laundering the imperial gold reserves and Gokhan treasures, the finance imports of military wares needed to replace those exhausted during the war with the whites, the Soviet regime would likely have been defeated by the Persians' wars of 1920 to 1922. Då var det dags för själva besöket hos Aschberg. Som sagt, jag fick samtala med hans fru eftersom Aschberg inte var, gick att få tag på. Men det blev ett intressant samtal och stanna kvar efter videon så tar vi lite eftersnack med. Så här kommer det. Ja, men vi får en kontakt med honom. Ja, okay. Nej, men det kanske finns en orsak till det. Vad vill ni om honom? Jag bara frågar lite frågor. Vad fick ni? Vi är en idé, en organisation som vi pratar om. Ta ner kameran. Du vet att vi filmar dig. Spelar väl ingen roll. Vad är det för en organisation? Ja, vi har lite lugn som medborgare på något vis. Annars tycker jag på polisvärmen nu. Och vi gör inget olagligt. Nej, men det känns jätteobehagligt för honom. Han kom ju till vår kompisars jobb. Så vi tänkte börja samma sak. Vilken är den här organisationen som gör det? Ska vi kunna säga till honom? Nej, det kan vi säga till mig. Men vad är han där inne då? Jag har inte rum att göra. Kan vi ta ut han hit då? Va? Vi ska bara prata med honom. Det här kommer han vill inte komma ut som vanligt. Hon tyckte det var obehagligt. Då kan man ju föreställa sig vad alla folk som han besöker och självmant tycker. Han dyker själv ut på oplanerat, oftast för att skrämmas. Och där fick ni se själva besöket. Det är en viktig markering tycker jag, oavsett om inte fick tag i självaste Robert.
Men det är en viktig markering att markera att komma han till vanligt folks jobb eller till arbetarnas jobb för att försöka sabotera, så tvivlar jag inte en sekund på att göra detta igen, inte en chans i världen. Så det är så här man ska ta dem. För ju mer ni backar, ju mer ni backar, så tar han bara mer mark. Det är så här de här feminina männen på Expo och alla liknande organisationer, det är så de har tagit mark, genom att psykiskt skrämma er i att ni är i underläge och att de har en makt över er. De har ingen makt över er, jag lovar. Det finns ingenting att vara rädd för. Så det är en viktig markering. Jag tycker att jag trodde att de skulle läsa en läxa av Mattsson-videon, men tydligen inte. Achberg tror väl att han är någon sorts gud. Och vad hände efter videon? Jo, jag fick höra dagen efter av en mycket bra källa, eller en viktig källa, att Robert hade blivit förbannad såklart, och att de nu tänker kartlägga megafonerna om mig och till och med planeras hembesök, har jag hört. Vad hände mer? Jo, och igår stängdes det hade 4 konton på Facebook, dels för att eller vänstern massanmäler mina konton hela tiden, så jag blockas just upp i kvarten. Och jag har haft detta i många, många år, flera konton. Men igår stängdes samtliga ner utom en, alltså permanent stängdes av. Vi får se. Hon sa ju till och med att det här ska jag försvara för, eller stå för. Som att hon vet lite vilken makt hon och sin man, de tror att de har. Men jag ska vara jävligt tydlig. Alltså, det är inget som ska med mig. Jag ser nästan, jag känner nästan ett pirr i kroppen till när detta ska börja. För att du har inget att komma med. Vad ska du komma med? Du är ingenting utan din förmögenhet och din silversked i röven livsstil. Utan den, du är ingenting. Kolla på er, ni har övertag. Ni har ju övertag i allt. Du har ekonomiskt övertag. Du är vän med all media i Sverige. Du har bra kontakter. Du har allt. Men kolla på er, ni springer som möss med en liten arab från Skåne kommer upp och eller som konfronterar er. Det fixar ni inte. Alltså. Jag har ingenting att vinna på det här. Jag har förlorat ganska mycket på det jag gör. Alltså man försöker sabotera för mig hela tiden. Jag har förlorat mycket. Vänner och familj och allt sånt här. Du vet, jag offrar mycket. Du gör inte det. Jag är i detta med hjärtat. Du är inte det. Du är här för ekonomiska intressen. Så vi får se. Vissa män föddes med pengar och andra föddes med starka. Så ni är välkomna. Mycket välkomna. Vi tänker kartlägga mig och megafonerna. Vad tror ni vi har gjort i Stockholm i en vecka för att de filmar reportagen? Vi visste att det skulle komma en shitstorm efter denna video. Så vi har kartlagt vad vi ska. Vi har planerat vad vi ska. Så ta ett första drag. Vi kommer inte ge oss. Vi ska ge fan i uttalandefriheten. Ni ska ge fan i det svenska folk. Och till alla er kära medmänniskor. Det är dags att börja engagera sig i samhället. För att det här håller inte. Alltså. Den här passiviteten i landet har inbillat dessa förtryckare till trots att de gör vad de vill med arbetarna. Det är vi som sliter. Det är vi som delar med oss. Det är vi som förlidar. För de beslut som de fattar. För vi spelar inte alls i samma liga. Det är dags att ni enas. Alltså. Det här landet håller på att gå under mitt framför era ögon. Alltså Det är inget man känner igen. Jag känner inte igen ett Sverige där gruppvåldtäkt är en daglig aktivitet. Eller att barn får illa. Barn får illa till den graden som vi gör idag. Och ingen bryr sig. Så hur länge ska ni vänta? Ska ni vänta till ert eget barn eller mamma eller syster eller flickvän eller whatever? Vänta på att de ska få illa. Att de ska förlora sitt liv eller bli våldtagna. Är det först då ni ska ställa er? Då kan man lika bara skita i det. Då kan man lika bara ge bort landet som det är. Så det är dags att ni börjar engagera er, alltså, för att det är inget farligt, alltså, det finns ingenting att vara rädd för, det, kolla så enkelt det är. De är så lätta att få tag i, de är så lätta att nå, det är inga gudar, alltså, det de gör mot er eller mot oss, det är bara att slå tillbaka. För så här har de hållit på genom hela historien, jag menar, de har alltid förtryckt människor och det går i arv. De arver det, de är rädda om sina tillgångar, de skiter i samhället, de skiter i det de står för. De är rädda om sina arv, om sin förmögen. Och de plundrar oss. De plundrar oss varenda jävla dag. Plundrar de oss. Medan vi sliter över av oss. Alltså, så, om jag har klart ställa till och
ett par 2007 för en person gjorde det, så kan ni bara föreställa er om det fanns 100 till som mig. Och det är det jag vill säga. Jag vill se mer handling. Jag är trött på folk som sitter hemma och skriver artiklar och som skriver allt möjligt. Visst, det är okej. Det gör kanske lite nytta, men vi är över det stadiet nu. Nu måste man börja göra något. Man måste ut och agera, ut och möta de drabbade, ut och filma, ut och dokumentera. Gör det ni är bra på och sätt det i verk. Alltså. Så finns det ändå lite hopp kvar, men tiden börjar rinna ut nu. Så, och lyssna på oss som kommer från länder som har gått under på grund av män likt Aschberg och liknande. Så vi vet vad som händer när länderna står på knä. Det kommer drabba de etniska svenskarna främst. Och sen kommer detta bli ett slagfält. Slagfält för alla konflikter som finns runt om i världen, för de har dragits hit. Så det är helt upp till er hur ni vill föra vidare det landet som era förfäder gav er. Det landet som de slet röven av sig. Jag tänker att vi är bort i gapis, för jag vill inte se mina vänners barn, mina syskons barn växa upp i en jävla soptipp. Så ge inte upp, kör hårt. Vi passar på att tacka alla våra följare för allt som ni har hjälpt oss med. Alla bidrag framför allt. Vi hade aldrig överlevt utan er. Så att, jag bara säga tack så mycket. Vi har inte samma förmåner som godhetsknarkarna och det gänget. Alltså, vi får inga statliga bidrag. Vi har inga mäktiga människor som står bakom oss. Som styr vår agenda och styr hur vi ska skriva och vad vi ska säga. Så vi jobbar helt ideellt och vi jobbar för ett öppet samhälle och ett tryggt samhälle framför allt. Fortsätt sponsra oss, jobben öser in, men bidragen hinner inte riktigt kapp, så fortsätt stötta oss. Jag tror att det kommer komma ganska mycket stormar härnäst, så det är bara att jobba tillsammans framåt. Det är det enda hoppet vi har, det är att försöka skapa en enighet och glömma alla partitillhörigheter och allt sånt trams, för det är bara fjanter i. Det leder aldrig till att landet blir bättre. Makten måste utgå från folk. Först då kommer landet att utvecklas.